Hej, mitt namn är Tobias Lind och idag ska jag visa hur man binder en guldskallenymf. Materialen du behöver för att binda den här flugan är svart bindtråd, krok i storlek 14, guldig tinsel, några fibrer från ett hackel, och harare dubbing, och grön dubbing, och en guldskalle, och så behöver du lack. Ja, då sätter vi igång då. Tar krok och en guldskalle. Så trär man upp guldskallen på kroken. Sedan sätter jag fast kroken i stället. Så. Och efter det så fäster jag bindtråden på kroken, klipper av det som blev över, lindar bak bindtråden till den bakre delen av kroken. Nu tar jag några fibrer så här från hacklet. Och de här då, det som ska bli skärt om flugan. Så nu tar jag fäster hackelfibrerna så där, och sedan så tar jag guldtinslen och fäster den här precis framför hacklen. Så, sätter peken bakåt. Nu ska jag ta och dubba flugan. Och för att det ska bli lättare att fästa dubbingen på bindtråden så tar jag lite sånt här kladdigt, fettaktigt. Smör in linan med. Så. För nu kommer det gå mycket lättare att få dubbingen att fästa på bindtråden. Nu den är lite kladdig. Så. Så ta lite till. Där tror jag lite. Nu lindar jag dubbingen ända bakifrån och framåt mot guldskallen.
bildar en kropp. Men jag lämnar. Klipper bort. Du stack ut väldigt mycket så jag klipper bort. Lite grann. Så. Jag lämnar. Mellanrum här sen. Mellan guldskallen och där sluta. Linda dubbingen. Jag lägger undan den. Och nu så lindar jag. Jag ribba. Kallas det. Och så att jag linner fram guldtinslen så här. Över kroppen. På flugan. Sedan fäster jag guldtinslen här framme. Och klipper bort det som blev över. Så. Och nu ska jag... Jag vill ha den gröna dubbingen. Vill jag ha här framme. Där det är tomt. Och den vill jag ha lite lösare. Än den här. Har röra dubbingen. Så då använder jag inget klet på bindtråden. Utan jag tar en bit. Sådär. Och så bara fäster den på bindtråden så ganska löst. Och sen in i sådär. Och så kan man gärna dra lite grann igen så att man får ut. Så att de blir lite spretigare. Så. Och nu så gör jag några kruntar på bindtråden. Så. Klipper bort. Så. Och avslutande så tar jag lacken. Så. Tar jag det. Och så har jag en nål. För att jag ska få upp lacken. Lättare. Och så... stryka på en droppe på knuten. För att då jag gör det så kommer flugan att hålla mycket, mycket längre. Och få många fler fiskar. Så.